Vallentuna ishall är vi och jag har hittat en coach från Tierp. Vad heter du? Tobias Berlin. Mm. Ja du, vi har inte hört så mycket om Tierp här och vi går inte att läsa så mycket på hemsidan. Ni är ju lite hemliga i säsongsupptakten, brukar ni inte vara det? Ja, det är en liten grej vi köper där, ja. År till år nu. Mm. Nej, men det har väl varit lite halvdåligt med information på den fronten. Både spelartruppen och ledartruppen. Ja. Men hur ser du på saken då? Vad har ni för lag i år? Ja, vi har tappat runt 5 spelare, fått in runt 5 spelare. Vi får tiden att visa om det är likvärdigt som förra året. Okej. Okay. Ambitionerna då den här säsongen? Ja, det blir ju svårt att rubba de här 4. Hudiksvall, Huddinge, Åkers, Visby kanske. Visby. Ja. Sen är det rätt öppet där bakom. Arlanda, Vallentuna, Tierp. Ja. Någonstans där 5-6. Ja. Och så tar ni bakvägen till playoff. Bakvägen som förra året. Ja. Ja, precis. Ja, men det är bra. Är några nyheter där uppe i Tierp annars? Nej, vi har ju en spelare som heter med idag, Jonathan Björklund. Mm. Riktigt vass. Okej. Okay. Och han med så då hade det varit 5-0 idag. Ja, ja. Ja, det har ju varit träningsmatcher idag. 2-0 mot Vallentuna. Det är ganska nöjd med antar jag. Ja. Mm. Okay. Stabil backchecking, nu blir det lite bakningsmål. Ja. Hör du, ni Berlinbröderna är ju vissa, man måste ju säga att ni är legendarer. Men du har lagt av, men brorsan spelar vidare. Är det så? Ja, han spelar. Mm. Tog en härlig utvisning där i slutet då. Ja, han fick väl inte mer än 60-70 minuter. Ja, 75 där tror jag. Ja. Vet om att det hänger med längre. Ja, men det var kul att se er. Vi syns framöver också. Lycka till. Tack så mycket. Tobias, du får prata lite högre sen bara. Jag klipper det här. Ja.